jag skulle bara vilja säga i den här videon att det inte kommer bli några julfavoriter. Och det är för att jag typ inte har använt många produkter alls. I mina fåglar som låter. Det är typ alltid i alla videos. Men ja, ja. Och ja. Men det kommer bli augustifavoriter. Och men jag kommer göra videos emellan. Kommer nog göra en sminkvideo idag. Good. Ja. Men vi hörs. Hej då.